Allez, t'es mort de sec. Allez, ce n'est que des trous calvaires au cou. Non, c'est ça, c'est ça. Titta där, jag sätter mig. Den andra kalven står liksom inne där i busken, jag tror inte man ser så mycket. Där kommer den. Hur långa sånger är det? Kanske det.